wonderful world, beautiful people, you and your girl, things could be pretty, but underneath that, there is a secret that nobody can reveal. Take a look at the world and the state that it's in. If I were a painter, I would paint my reverie. If that's the only way for you to be with me, we'd be there together, just like we used to be. Underneath the swirling skies for all to see. And I'm dreaming of a place where I could see your face, and I think my brush would take me there, but only if I were a painter and could paint inside the swirling skies to be with you. Man, a river's to blow, but I can't seem to find my way over. Wow.
Rapportering, hur kall var det? Ja, det var 17, ska jag tro. 18 kanske. 18 kan det vara. Jaha. Det var det bra. Var det bra att simma? Jo, det var det. Härligt. Ja. Härligt med saltvatten. Ovanligt med salt i smak i munnen. Ja. Att det smakar salt. Ja, visst. Ja, och så du får säga datumet idag. Det är 21 september 2012, klockan mellan 1:30 och 2:00. Ja, visst. Så det är sent. Ja. Men är det varmare vattnet här än i Sverige, tror du? Nej, oh, det tror jag det är. Det är det. Lite varmare. Men i och med att det är havsvatten, det är kanalvatten, så det är rätt varmt att vara salt kanalvatten. Långt upp i natten. Ja. Men förra gången var det 2 oktober var det. Oj då. Men då var det kallare faktiskt, nu är det varmt. Ja, visst. Mm. Ja. Nej, men i Sverige är det ju lite kallt. Men det känns ovanligt i och med att det är sötvatten hemma och här är saltvatten. Ja, vi tar en picture här. Mm. Och Maharichi. Ja, den. Mm. Look at here. Hello. Heave. Yeah. The USA is what? Heave. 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 It's really high.
gjorde det. Rätt skönt. Swirling skies to be with you. I'd climb inside the skies to be with you. Nightingale, sing us a song of a love that once belonged. Nightingale, tell me your tale. Was your journey far too long? Does it seem like I'm looking for an answer to a question I can't? I don't know which way the feather falls, if I should blow it to the left. Nightingale, sing us a song of a love that once thank you.
with no reprise.
painting them up now, Danny? Yeah. I'm just going to spin these, because that's the next one we want. So that one. Where's it going? The waiting for it. Lone Star, where are you out tonight? This feeling I'm trying to find. It's dark and I think that I would give anything for you to shine down on me. How far you are, I just don't know. The distance I'm willing. Pick up a stone that I cast to the sky, hoping for some kind of sign. Raining. The windy village.
Oi. Trött björn. Ja, trött björn.